Hej och välkomna till Västmanlands Television idag, onsdag den 14 mars. Ja, idag har solen visat upp sig i vår del av landet och det börjar finnas hopp om en vår även i år. För dig som redan har börjat tänka på trädgården så tänkte vi idag prata om förkultivering. Alltså frösådd av plantor inomhus. Plantor som sen ska flyttas ut i rabatterna när tiden är mogen. Och expert på området är förstås trädgårdsmästare Per Byrger. Välkommen hit. Tackar, tackar. Ja, förkultivering. Varför? Jo, det är ju som så. Steg ett är ju att man ofta är väldigt tänd nu när solen tittar fram här. Och man vill ju få ett resultat så fort som möjligt. Och då vet vi att den här svenska sommaren, om det nu finns någon, vi vet ju inte ens det. Vill vi att den ska skynda på lite grann och framförallt bli så lång som bara är möjligt. Och då är det skönt att lägga på några veckor. Att sträcka ut det hela på ett fint sätt. Så därför drar vi gärna igång våra växter som är lite svårt att hinna med lite tidigare nu på våren. Och Om man tittar då, vad brukar man räkna ungefär den här perioden då för förkultivering? Det är igång nu vad jag har förstått. Alltså. Men när börjar man? Eller hur tidigt kan man börja? Jo, man kan nästan vända på det istället och säga när skulle vi kunna starta utomhus? Och då kan vi säga att de allra flesta växterna måste ha minst 8 grader i jorden för att de ska kunna gro. Och det betyder att vi måste faktiskt säkert en bra bit in i maj månad innan det är värt att så på friland. Så det betyder att alltså, vi har alltså ända fram till maj månad på oss att starta upp våra grejer, att fusk startar dem helt enkelt för att få dem att komma igång lite snabbare. Mm. Och om man tittar då, du har du med dig lite grejer. Vad ska man ha när man förkultiverar? Vad är det för typ av utrustning? Ja, egentligen är det ju så här att man kan ju köpa det mest fantasifyllda grejer för att det ska gå bra. Men sen är det ju som så att naturens egen begränsningar är inte så stora. Vi måste ha ett substrat, vi måste alltså ha en jord att plantera i. Vi måste ha någon typ av behållare att kunna plantera i. Och sen måste vi ha den sort. Vi måste alltså ha ett frö för att det ska bli resultat. Och vi hittar de här tre faktorerna. Sen är det egentligen otroligt mycket upp till en själv och framförallt den plats man ska odla på. Om vi tittar på jorden då, vad krävs det för jorden man ska förkultivera? En grej som är jätteviktigt är att man tänker på att jorden har lite olika kvaliteter. Och då pratar vi framförallt om porositeten, alltså hur luftig den är. Och inte minst hur mycket näring den innehåller. Och det här lilla fröet som nu kommer i jorden för första gången, den vill inte ha speciellt mycket mat. Den ska egentligen bara få ut sina rötter, starta upp sitt liv. Och det gör att här i starten behöver den ha en mycket, mycket svag näringsberikad jord. Och då brukar vi kalla den här för såjord helt enkelt. Och den här såjord, det är egentligen bara en startjord där den gror i och sedan rotar upp ordentligt och därefter kan man plantera om den i en lite starkare, lite mer näringsberikad jord. Och det är det man kallar för omskolning så att säga, som man gör lite längre fram då i växtperioden. Då. Absolut, då går de in i nästa del av sitt mättande helt enkelt. Mm. Och just det här du nämnde rötter och sånt här, då, det man brukar ofta höra det här att det ska vara hål i blomkukor. Hur gör man med sånt här miniväxthus? Jo, ofta är det som man ser ett klassiskt miniväxthus så är det lätt att falla för frestelsen att bara lägga i fullt med jord i alltihopa och sen petar man snabbt ner sina frön. Och jag måste säga, jätteofta blir det fantastiskt bra på mycket kort tid. Det som är svårigheten är att det är lätt att vattna för mycket. Att de här växterna som skulle bli vackra små tomatplantor, de övergår och blir näckrosor istället. Ja, kanske inte så riktigt det går till. Men ändå, just det att det blir för mycket vatten är det stora problemet. Därför är det jätteviktigt tycker jag att gärna sätta en ytterkruka i miniväxthuset. Eller se till att miniväxthuset kan stå på ett större fat. Så att vattnet kan rinna ut med hjälp av ordentliga dräneringshål i botten på krukan. Så därför tycker jag en innekruka att ställa fritt och att så direkt i innekrukan är ofta bättre. Men sen har vi ju de här som jag tycker är så fascinerande. Och de här små jiffypots som de heter är en pressad liten torvprodukt. Och den här är som så att när den får vatten på sig då sväller den till flera gånger sin egen storlek. Och när den har stått här i växthuset helt enkelt och suger åt sig det goda vattnet då kan man helt enkelt peta ner sitt lilla frö. Det som är den stora finessen det är att man ska plantera om den här sen. Så behöver man inte ta ur den i ytterkrukan utan den här är då färdig att sätta ner i nästa generationsstadie bara. Eller direkt ut. Och då ser man också om det blir för mycket vatten direkt, misstänker jag. Absolut. Ja. Och det här är ju den stora finessen som du säger. Ser man då att det blir lite för mycket vatten i baljan så kan man ju tippa ur det. Och på det sättet håller de lite torra om fötterna. Mm. Om vi tittar lite då, när det väl börjar grott och sånt här, när det gäller till förskäl av näring och sånt här, vad är bra att tänka på?
Ja, man kan nästan säga som så att grunden i alltihopa, det är att i startsteget, när de ska gro, då är inte ljuset så viktigt. Men så fort det första lilla bladet visar sig, då jublar de och säger, jag kom igång. Och vad vill jag då ha? Jag vill ha mat och jag vill ha ljus framförallt. Och det allra viktigaste, det är ljuset. Att man gärna ställer dem så ljus som möjligt, eventuellt sätter på en extra belysning. Och när man ser sedan att plantan sträcker till så ordentligt, börjar visa mer än sina första två små, ja, små första blad, det är då det är dags att börja tänka på näring. Men allt för ofta är vi för duktiga med näringen tidigt. Och då kan vi helt enkelt bränna plantorna. Det blir helt enkelt så mycket mat så starkt så att de storknar. Så ta lite försiktigt. Låt dem komma igång ordentligt. Och därefter kan vi öka maten sakta men säkert. Om vi tittar lite på sorter då. Vad är det vanligaste om vi tittar på både växter och grönsaker? Jo, om man tittar på de här sorterna som är rena grönsaker så är det ju många av sorterna som vi kan så direkt på friland. Vilket betyder att det kanske är lite onödigt att så sina reddisor och sallad inne i lådan. Det är bättre att satsa på de här sorterna som tar lite längre tid på sig. Och där vi ofta tänker på, det är tomaten. Och idag ska vi också säga det som kan explodera allra mest, så är det alla våra chilisorter. Och just chilisorterna är så fascinerande att få igång. Och har vi bara fått upp dem i en grön form så blir de ju faktiskt ganska vackra. Här har vi en som jag fuskar lite med. Den sådde vi redan igår. Ja, ja, den har stått några dagar till. Men här ser man ju hur man väldigt snabbt får upp en vacker växt som absolut också kan stå som en prydnadsväxt på bordet där inne. Och sedan ge en fin skörd hela sommaren. Och faktiskt när hösten kommer så behöver vi inte skrota den, utan den kan komma in som krukväxt återigen. Okej, så den klarar det? Alltså, ja. Återigen, är det bra med ljus så hittar den en framtid. Dåligt med ljus, då har den gjort sitt. Mm. När vi har drivit upp då de här växterna och plantorna lite grann, då, när vet man liksom, för det, sen ska man ju då, som vi nämnde inledningsvis, då, ska man omskolas eller omplanteras. I vilket skede gör man det? Ja, det här kan vara lite lurigt. Och om man tittar på plantan, så fort den har fått sina två första groblad och kommit ut, då är den, står den i ett fint stadie att växa vidare. Men ser den när den får nya skott, alltså börjar växa upp och bli en riktig planta, då gäller det att vakta på så att det inte blir för mycket rötter i krukan. Och de här rötterna som då bildas för kraftigt i krukan kan göra att det är svårt att få isär dem från varann. Så här får man helt enkelt göra så att efter någon vecka får man försiktigt försöka peta upp någon av de här plantorna och släpper den då från kompisarna runt omkring, då är det helt schysst att flytta den vidare. Men väntar man för länge, då blir det ofta som en stor uppfiltad matta av rötter, och då förstör vi rötterna istället. Ingenting som gör att de tvärsäkert dör, men de sätts ner i kondition. Så här är det liksom känsla. Försiktigt tänka och titta lite grann vad som har hänt. Du nämnde tomater också. Vissa väljer att flytta ut tomater då i växthus. När bör man göra det? Jo, det här är ju som så att det här, när vi gör det här första fördrivning, det är egentligen bara ett fuskstadie. Det är ju som så att för att det ska bli riktigt bra så behöver de så mycket ljus som möjligt, och i starten inte för mycket värme heller. Och det gör att så fort temperaturen är ordentligt på plussidan i växthuset, plantan börjar stabilisera sig, den har stått där i sin lilla kruka en stund, så kan vi försiktigt flytta ut den i växthuset. Och här brukar man också prata om att man ska akklimatisera dem lite grann. Och det kan göra att man den första tiden bara har dem ute på dagen. Och kvällen springer in med dem i värmen igen. Och på det sättet härdar av plantan och gör att den blir riktigt stabil och tålig inför den kommande säsongen. Och sen har vi då slutligen utplanteringen. Vad är det bra att tänka på där då? För då har den stått ganska skyddad nu under en lång period och förmodligen mår ganska gott. Ja, det är ju egentligen det svåraste steget. Vi vet ju själva när vi har setat där inne i värmen, det är lätt att frysa lite när man kommer ut. Och här får man då vänta in tiden helt enkelt. Att man ser att den här temperaturen gärna i marken runt omkring är över 8 plus för det första. Att vi har ganska stabila ljusförhållanden. Blir det väldigt varmt på dagen och kallt på natten så stör vi våra plantor. Och då är det bättre att vi håller på med den där akklimatiseringsprocessen, det här tråkiga stadiet när vi ska springa in och ut med grejerna. Men har vi lyckats hitta den här balansen i växten så har den all framtid för sig. Och sen har vi då den här otyget med frosten då, som kan vara lite instabilt om vi tittar en bit in i maj i varje fall. Ska man täcka dem redan när hunden planterar, eller hur? Hur gör man det? Ja, man kan absolut göra. Och när vi pratar om den här sista frosten så vet vi att den kan faktiskt hänga inne ända långt fram i juni månad. Så har vi liksom den här riktiga oturen att det blir de här kalla nätterna, så ut och täck ordentligt. Frigolit, fiberväv och allt vad vi nu kan tänka oss för att plantan ska bli så lite skadad som möjligt. För just av de här kalla nätterna så sätts de ner ganska hårt i kondition. Och det är klart, de kommer tillbaks. Men det är onödigt att de ska bromsa inför den goda perioden som är på väg. Jättebra. Men det är skönt. Då känner vi att våren är lite på gång i varje fall. Ja, nu kommer det bara explodera. Härligt. Tack för att du hade möjlighet att vara med oss. Tack själva.
Och ja, det här var vad vi hade att bjuda på idag, men vi är förstås tillbaka igen imorgon.